bilen går fort nu som jag märkt, jag definitivt märkte, helt klart. Peppe ligger riktigt bra i fas, han har jobbat, slipat, plastat flera timmar. Jag spenderar mesta tiden med att renovera skotern. Men jag har sålt skoter nu, det är rapplande maskiner som bara kostar pengar. Så att jag har gjort mig av med den så jag kan spendera tid och pengar på båten nu så det kommer fas. Peppe ska väl försöka bygga upp motorn. Han väntar på delar från USA, fått lite delar. Senare i det här videoinlägget tänkte vi visa lite filmklipp från Team Jansson, Bultex Racing från Gräsö, som också åker i V24. Bevisat att ett stödhjul är ett jävligt dåligt redskap på en båtvagn. Blir alltid snett, tjorva, blir vint, trasigt, faller ner. Domkraft. Bra skit. Vi förlovade landet i USA. Köpt nya stakar. Game performance, standard. Precis det som sitter i de här motorerna. Men nya och fräscha och fina. Billigare, inklusive frakt, än att renovera de befintliga. Så det är i USA man ska bo om man håller på med motorsport. Framförallt V8. Utöver det försöker jag köpa hem så mycket delar jag har råd till för att kunna renovera motorn. Vi köper allting där nu i vinter. Så då. Ja, man sparar ju några kronor, men framförallt så har man råd att laga. Kolla här, ny kabelhärva, bättre begagnad. Fanns så mycket fräschare än den som sitter i. Den som sitter i funkar ju nu, men det är alltid gutt och fint. Behöver man inte krusa Volvo Penta heller, och deras överpriser.